är San Guentos roman Tystnaden. Och jag är förläggare för den här boken på förlaget Atrium. Och här har vi då Kiko Dion som är en av de två översättarna till romanen. Och jag vet inte riktigt var vi börjar med att prata om det här. Vi kanske ska berätta om vad romanen handlar om. Vi befinner oss i 1600-talets Japan. Och det som har hänt i Japan, det är ganska ordentlig omvälvning av styrelseskicket i landet. De första utlänningarna har strandat i Japan ett antal år tidigare, och då har med dem också följt missionärer som har omvänt japaner i södra Japan. Och den grupp som har blivit omvänd har blivit så stor att det har blivit en politisk maktfaktor. Och det här får makten i Japan att dra öronen åt sig. Samtidigt så händer då det att Japan har varit uppdelat i en massa olika små län som har bekrigat varandra, har blivit enat och har en... På pappret är det kejsaren som styr, men de facto så är det shogunen, överbefälhavaren, som styr Japan. Och han är skeptiskt inställd till de kristna, just därför att med västerlänningarna som kommer också eldvapnen, som får en stor betydelse för inbördeskrigen i Japan. Och det här vill man sätta P för. Det är ingen som på något vis ska utmana shogunatets makt. Det här gör att man börjar förfölja de kristna på ett grymt sätt. Till att börja med så säger man att alla utländska präster ska ut ur landet och får åka iväg frivilligt. När en del missionärer håller sig kvar och går under jorden, då förföljer man dem. Och ganska snart dyker i japanska byar upp plakat där det står: för angiveri av munk, si och så mycket pengar. För angiveri av troende, si och så mycket pengar. Och samtidigt så inför man ett skick där man har en sorts ganska fula ikoner som man tar till alla byar, och sen säger man: ja, ställ er i kö här nu alla bybor, och sen trampar ni på ikonen där. De som inte förmår trampa på ikonerna anses då vara kristna och fängslas, torteras tills de erkänner att de är kristna och avrättas sen, och det grymmaste. Det här är berättelsen om vad som händer i just det här skedet när de kristna börjar förföljas. Den framgångsrika missionen i Japan har till stor del betytt på att det har funnits en centralgestalt som är en historisk person, Fader Ferreira, som skickades ifrån Macau, som var katolska kyrkans stora anhalt i Asien. Han har skickats till Japan, han har framgångsrikt bedrivit missionsarbete, och nu så sägs det att han har avfallit. Kan det här vara sant? Hur kan den stora man inom den katolska tron i Asien ha avfallit? Förvåningen och förskräckelsen är stor i katolska kretsar. Och i Macau så är det, så sprider sig det här, det sprider sig vidare till Vatikanen. Han har haft, innan han for till Japan, så har han haft en tjänst i kollegiet där han har utbildat missionärer. Och flera av hans unga studenter säger: det här är inte möjligt. Hur kan vår lärare ha blivit en man som har avsagt sig sin tro? Det är inte möjligt. Några av dem bestämmer sig för att åka till Japan för att ta reda på sanningen. Och är det så att han sitter illa till, så måste de hjälpa honom. De vet också att det här är någonting som är behäftat med livsfara. Blir de påkomna så blir de avrättade. Men hur ska man då komma till Japan? De pratar inte japanska. Har kanske lärt sig en eller annan fras. Hur ska de klara av det här? De hittar genom ombud en japan som är alkoholist, som bor i Macau och som gärna vill tillbaka till Japan. De frågar: har du lust att bli vår vägvisare och bli vår tolk? Och den här mannen som heter Kichijiro, han säger ja. Så småningom avslöjas det att han också egentligen är en omvänd japan. Han är kristen. Men han är så rädd så han vågar inte riktigt stå för det här. Men tills vi förkryper det fram ändå att han faktiskt är kristen. De kommer i land, de här männen, i södra Japan. Och
möter då en grupp bybor som är så rörande glada över att få träffa några som är kristna, några som är präster. De tror inte att det är sant. För den fattiga bondebefolkningen, det här är väldigt speciellt med den första vågen av japanska kristna. Det var ju ett feodalsamhälle, de som var bönder stod längst ner på skalan och hade ingenting att säga till om. En japansk adelsman hade rätt att pröva sitt svärd på en bonde och ha ihjäl honom och hade inga som helst rättsliga påföljder av detta. Så att det här är en tid när man är laglös som bondebefolkning. För de här stackars människorna som ingenting hade och som visste att de när som helst kunde bli utkallade i krig som fotsoldater eller tvingas jobba dagverken när man byggde borgar utan betalning. För de var det kristna budskapet ett budskap av en revolutionär karaktär. Alla lika inför Gud. Jag som är bonde lika väl som min länsherre. Fantastiskt. Och dessutom kommer man till det de japanska bönderna kallade för paraiset, till paradisen. Och det här var ju en sån när man dog och det var ju fantastiskt. Man fick liksom en befrielse. Inte alls med buddhismen när man hela tiden måste återfödas och aldrig kommer loss ur det här mönstret av att sitta fast och alltid vara den som är längst ner på den sociala skalan. Men det som händer är förstås att de här stackars, vi ska inte avslöja för mycket av vad som händer, men missionärerna åker fast och sen följer en period av elände. Och det här är också till stor del orsakat av denne Kichiji och han som skulle vara deras vägvisare. Och den här boken har ju egentligen, den har ju verklighetsbakgrund. Eftersom Ferreira fanns i verkligheten, de här två unga adepterna som kommer för att söka honom kan ha funnits eller inte, men Fader Ferreira är hur som helst en alldeles sann gestalt. Och deras plågoande, den man som är ståthållare över Nagasaki som förföljer de kristna med en sällsynt intensitet beroende på att han själv har varit omvänd under en period men vänt tillbaka. Han vet precis hur de kristna resonerar och därför är han så farlig för de kristna. Den plågoanden har funnits i verkligheten också. Och platsen är naturligtvis att det utspelades där det verkligen spelades. Absolut. Och Chusaku Endo som har skrivit den här boken är en av de kanske mest intressanta japanska författarna i det som brukar kallas för den tredje generationen av författare. Och det här är då de författare som var födda, som var så pass unga att de kanske inte han går ut i kriget och som egentligen har sin huvudsakliga karriär efter andra världskriget, åren efter och sen årtionden därpå. För Chusaku Endo så är tillvaron väldigt svår därför att han tillhör den lilla minoritet av japaner som är kristna. Det är bara 1% av japanerna som är kristna. De flesta är buddhister. Men Chusaku Endo föddes 1923. Hans pappa arbetade inom kolonialstyret i Manchuriet. Ni vet, efter rysk-japanska kriget så hade japanerna en bit av Manchuriet. Så Chusaku Endos far, han jobbade inom kolonialstyret. Chusaku Endo och hans mor och far åker till Manchuriet. Där tillbringar han sina 10 första levnadsår. Sen så skiljer sig föräldrarna och mamman återvänder med Chusaku och hamnar hos moster. Moster är varmt troende katolik och får sin syster och sin systerson att bli kristna. Så när Chusaku är 11 eller 12 så blir han döpt. Hur pass frivilligt detta var eller inte, det vet vi inte riktigt. Han säger hela sitt liv att han så brottas han med det här med sin egen identitet. Vad är han? Är han först och främst kristen eller först och främst japan? Och det där går för honom inte riktigt ihop. Och det gör att nästan hela hans författarskap handlar just om det här. Hur vara kristen, hur vara japan, går det att kombinera de båda och vara en kristen japan? Just därför att den japanska kulturen är så genomsyrad av zen-buddhism och shintoism som är den ursprungliga religionen. Och ett uttryck för det är väl just den här boken. Vem tycker du är huvudpersonen?
Det här är en jättesvår fråga. Det är en jättesvår fråga. Det finns ju, vi har hört om Ferreira som är den här mentor som de försöker spåra upp i Japan. Och sen har vi de två munkarna, de jesuitprästerna som åker iväg. Och till synes kan man tänka sig att det är en av de munkarna som vi då följer mest och som skriver brev hem i jag-form. Borde man ju tänka att ja, men det är väl huvudpersonen, den som vi får följa mest. Men jag har någonstans, ju fler gånger jag har läst den, börjat komma underfund med att det kanske inte är den som författaren förväntar sig att vi ska identifiera oss med, utan att det finns andra gestalter. Och då nämnde ju Kiko den här Kichiro, som är den som, kan man säga, en judasgestalt. Alltså någonstans någon som lätt viker ner sig och som kan förråda sina vänner bara för att kunna överleva och så vidare. Och som kanske framförallt är som vi människor är mest. Det vill säga att vi kan identifiera oss med de olika bristerna på ett lättare sätt än att identifiera oss med någon slags idealbild av en människa. Och då skulle jag luta åt Kichiro som ett svar på den frågan. Det är väldigt svårt. Det är en sån fråga som japanska litteraturteoretiker har brottats med i årtionden. Vem är egentligen huvudperson? Ändå själv har brukat bara le och säga vem som helst som ni tycker är huvudperson är huvudperson. Men det är väldigt intressanta gestalter här. Kritiker som brottas. Han förråder gång på gång sina kristna vänner och samtidigt kommer han och ber om förlåtelse. Han står utanför fängelset och skriker så att han ska bli insläppt och så att han ska kunna komma nära dem som han har förrått, och så ber han om förlåtelse. Och han ber också att prästerna ska nedkalla välsignelser över honom. Och det här är ju egentligen otroligt motsägelsefullt, och för att sen gör han samma sak igen. Han förråder dem och så kommer han och så ber han om ursäkt igen. Så att någonstans kan han inte frigöra sig från sin tro. Han tror, och samtidigt så törs han inte vara kristen i det här massiva politiska förtrycket som råder. Och också de många prästerna. Den ena prästen går i döden för sin tro, men den andra, han brottas. Är det rätt att hjälpa de här stackars bönderna att vidmakthålla sin tro? Eller ska man säga till dem att avsäger er tro och överlev? Gud kommer att förlåta er ändå. Vad ska man göra? Vad är rätt? Vad är fel? Han kämpar också med sin tro. Så det är många som står inför prövningar och som inte riktigt vet vad de ska göra. Tjusak ändå själv, det här var ju hans livslånga kamp. För efter det att han då har kommit tillbaka till Japan. Han har klena lungor. Det är någonting han slits med hela livet. De klena lungorna gör att han blir frikallad från militärtjänst. Han behöver inte gå in i kriget. Så han överlever andra världskriget. Han sitter i ammunitionsförbud. Men ingenting. Han skickas aldrig ut till det militära. Och sen som första, bland allra första japaner som får åka utomlands och studera, så befinner han sig. Så han kommer till Lyon i Frankrike, får kontakt med kristna författare, har en nära och varm relation till François Mauriac och många andra, och känner att här hör jag hemma, inte i Japan, men här hör jag hemma, i Frankrike. Och sen kommer han tillbaka till Japan, han blir en expert på fransk litteratur, han börjar skriva själv. Och när han börjar skriva själv så är det med en serie romaner där han just undersöker hur det är att vara kristen i Japan. Det är också något som jag tycker är bland det mest intressanta med den här. För det är ju en japansk författare som är skolad till viss del då i Frankrike. Och lite mer västerländsk än många japaner. Men samtidigt likväl en japan som då skriver en historisk roman om Japan. Men ur en portugisisk munks ögon. Så att han sätter sig in i rollen som en västerlänning och ser på sitt land. Och det är ju inte en alltför positiv bild som den här portugisen ser. Alltså, kan ju inte skilja på den ena japanen från den andra. Och den beskriver hur fula de är och så vidare. Det är som att de har masker på sig. Det finns ingen. De uttrycker inga känslor i japanerna och så vidare. Och det är en japansk författare som skriver det här. Skulle det vara en helt annan så skulle man ju få
helt andra rubriker på sig, men nu blir det ju så intressant just för att det går igenom flera led. Och naturligtvis bilden också av västerlänningen. Hur ser japanerna på den här som kommer från ett annat land? Det var väldigt konstigt. Men nu pratar vi ju om det som en historisk roman, och det är det ju till sin form. Ja. Och det beskriver ju en historisk verklighet, men är man det minsta intresserad av Japan och av japansk kultur, då är den här romanen verkligen helt fantastisk att läsa. Därför att den handlar väldigt mycket också om svårigheten för de två västerlänningarna att läsa av reaktioner när den här skurkgestalten som är ståthållaren i Nagasaki närmar sig den överlevande av de två prästerna, så är han hjärtlig, han är varm. Den här västerländska mannen tror att han har en själsfrände. De står på olika sidor, men det är en man man kan prata med tills han inser helt plötsligt att det bara vänder så här. Och han kan inte riktigt förstå vad det är som händer. Och det är så uppenbart när man läser att ståthållaren har en strategi. Han leker med honom som en katt och så naglar han fast honom till slut. Och det här är någonting som händer gång på gång på gång i boken. Att man inser att han förstår ju inte vad japanerna tänker och vad det är som förväntas av honom. Han säger fel saker hela tiden. Och han läser av fel och det får katastrofala följder. Så att man kan läsa det lite grann också som skillnaderna mellan västerländsk och japansk kultur. Och hur lätt det är att trampa fel. Kulturkrockar och religionskrockar och så vidare. Ja, visst. Sen tänkte jag också på den här scenen just, så har det varit mycket tal om Luther, och det är mycket Luther överhuvudtaget i det här året och på bokmässan. Och det kan ju vara kul att ha som en parallell till det här, för nu skriver vi om, eller pratar vi om, att kristendomen och i synnerhet då katolska kyrkan blev väldigt hårt åtsatta av japanska staten, och att Japan förbjöd kristendomen under 1600-talet. Men det var ju faktiskt så även i Sverige, det vill säga att på 1600-talet i Sverige så var ju katolicismen förbjuden. Man fick inte vara katolik, det var, så vitt jag känner till, dödsstraff på det och så vidare. Så att det som vi kanske uppfattar som väldigt exotiskt och väldigt främmande är kanske inte så exotiskt och så främmande. Just den detaljen att man förföljer en annan trosinriktning eller när man tittar efter så finns det ju ett antal skrifter om papismens fördärvlighet och varför det är viktigt att sätta fast papisterna så att de inte får någon makt över Sverige. Det här går ju tillbaka till Gustav Vasa och försöken att begränsa den katolska kyrkans makt som man tyckte var för stor i Europa. Men på samma vis finns ju då en parallell till Japan där man har haft inbördeskrig i princip sedan 1000-talet, och runt slutet av 1500-talet så utkristalliserade sig några starka länsherrar som lyckas uppbåda så mycket militär makt att de börjar ena landet. Mot slutet av 1500-talet så lyckas de, så att det är en Tokugawa-klanen som lyckas ta makten över hela Japan. Och då inför de ganska snart en massa restriktioner. Det drabbar inte bara de kristna, det drabbar också andra länsherrar för att de ska kunna hålla sig schack. Och det som blir väldigt intressant då, det är att hålla länsherrarna i södra Japan i schack. Därför att de har genom västerlänningarna tillgång till eldvapen som är mer moderna än de som japanerna har, som är väldigt kloppiga. De har också genom sin handel med västerlänningarna så har de fått tillgång till varor som är attraktiva för andra människor i Japan, vilket innebär att de kan sälja med nästan med ensamhet saker som är västerländska, tyg och annat. Och det här gör att de har samlat på sig ganska stora förmögenheter. Det här är ju livsfarligt för shogunatet i Tokyo, därför att det innebär ju att det finns pengar att mobilisera militär makt. Så just därför så är det intressant att krossa de kristna länsherrarna i söder. Och när man gör det var ju så, en orsak till att missionen var så oerhört framgångsrik i Japan var ju att när man lyckades kristna en länsherre, då kristnar man hela hans
entourage, alltså alla hans underlydande tvångsdöptes vare sig de ville eller inte, så blev de kristna. Men parallellt med det så finns det då en väckelserörelse bland bönderna där just det man betonar är alla lika inför Gud. Det här är en demokratisk religion. Och när man dör kommer alla till himlen, oberoende av rang. Man kan prata med Gud genom ombud som är helgonen. Och Gud lyssnar på alla. Man behöver inte ha väldigt mycket pengar att offra i templen. Utan Gud lyssnar även på den fattige. Det här är revolutionära tankar i Japan då. Så att det blir en väckelserörelse i bönder också. Så att det finns liksom en religiös rörelse på två plan. Både bland de besuttna men också bland de fattigaste av de fattiga. Vilket gör att de kristna är väldigt starka. Och det här manifesteras så småningom i Shimabara-upproret som också är beskrivet i boken. Där, och då har repressionen gått väldigt långt i södra Japan. Till slut så motmobiliserar de kristna, så de samlar sig i Shimabara som är en halvö utanför Nagasaki. Det är 20 000 kristna och de samlas kring en 20-årig bondpojke som påstås vara illegitim son till en länsherre. Han är vacker, han har talens gåva och han drivs också av en passion. Så att folk lyssnar, han talar, han är karismatisk, han får med sig en hel uppbåd av folk. 20 000 människor intar en borg och håller den i ett halvår. Till slut svälter de, de är omringade både av den lokala länsherrens trupper men också av tillresta trupper från shogunaten och det blir slakt. Det beskrivs också i boken att i ingen by runt omkring det här, det övergivna och helt rivna slottet, finns det en enda själ. Det finns bara hundar som springer omkring. Det är en kuslig, spöklig stämning i ett stort, stort, stort område. Och än idag så pratar folk i det här området om den stora katastrofen. Och den stora katastrofen är denna utrotning som vi har av en kristna. Det här gör ju att de överlevande kristna söker sig så småningom ut på de öar som också finns beskrivna i boken. Det finns utanför Nagasaki kanske 3 timmars båtfärd med snabba färjor. Så ligger en ögrupp som heter Goto och där finns det då en stor enklav med vad man kallar för de dolda kristna. Det är alltså människor som har lyckats ta sig till öarna och sen hållit sin tro hemlig. Och gång på gång har det förstås kommit folk under medeltiden till de här öarna för att inspektera om det fanns några dolda kristna. Men de har ju då sagt hela tiden att de betygat att de tillhör den och den, det och det templet och den shintohelgedomen på öarna. Och sen har de blivit lämnade i fred. Men i lönndom så har de bibehållit sin kristna tro. Det här är antropologiskt sett oerhört intressant att studera. Därför att de här grupperna har, ni kan tänka er själva, de har inte haft några präster. De har inte haft tillgång till några skrifter. De har muntligt traderat vad de kommer ihåg. Det de kallar för oratio som då är motsvarigheten till mässor. Och det är så rörande för när man lyssnar på de här mässorna, det finns ju ljudupptagningar av dem. Man lyssnar på dem så hör man liksom att det är rappakalja, rappakalja, rappakalja. Och sen kommer det något latinskt då, Deus. Eller Ave Maria. Och så rappakalja, rappakalja, rappakalja. Och så kommer det någonting till som är urskiljbart för oss. Och det hela mässorna avslutas med en lång radda med namn. Och det är namnen på alla de som har fallit för sin tro på de här öarna. Så att, och än idag så finns de. Min mamma är bördig från de här öarna. Jag vet att när vi har varit tillbaka så har mamma sagt i det huset bor en kristen familj. Och där borta bor en kristen familj. Och de är kristna också. Och så har jag frågat mig, hur vet man det? Och när jag var liten så frågade jag, får fråga dem hur de gör? Och mamma sa, nej, nej, nej. De pratar inte om det här. Försök inte ens ta upp det som ämne. De här kristna familjerna vårdar sin hemliga tro och de har oftast istället för en buddhistisk familjealtare som man ska ha för sina döda hemma i Japan så har de kanske dubbla väggar på det där buddhistiska altaret som man skjuter undan så finns det en kristusbild bakom. Och det här är då en tradition som man har på det. Man pratar inte utom i den egna kretsen om sin tro. Men
just det där att de finns ändå, och det börjar de ju dö ut, men på 1800-talet när Japan öppnades mot omvärlden efter många, många hundra år och det kom nya missionärer till Japan, så kom det också en grupp dolda kristna till Nagasaki och bad att få prata med missionärerna och kom in i kyrkan och var med någon mässa och vände sig och sa att det här är inte vår religion, detta är inte den riktiga kristendomen, som återgick dem. Ja, just det, nu kommer skarprättaren och avslutar alltihop här. Tack ska ni ha jättemycket. Tack.